var ju såklart läskigt innan man hade bestämt sig för vad man ville göra. Och liksom ta ett nytt steg i livet kändes ju väldigt osäkert. Och jag var jättenervös. Jag hade flyttat till en ny stad. Jag hade skulle börja en ny skola och träffa massa människor som jag aldrig hade träffat innan. Men efter att ha kommit hit så känns det fantastiskt roligt och har varit väldigt värt det. Att ha studerat på högskola är något av det roligaste jag har gjort i mitt liv. Och det har gett mig så många möjligheter. Jag har lärt känna så många fantastiska människor och vänner för livet definitivt. Gemenskapen på högskolan i Skövde är så himla bra, vilket gör att det är väldigt lätt att lära känna alla som går på skolan. Det är nära till allting. Man kan sitta och äta lunch med ekonomer eller chilla med de som läser dataspel samtidigt som man själv är en biolog som precis har haft en laboration. Och det gör att det blir väldigt nära. Det här har varit den roligaste tiden i mitt liv och det kommer förmodligen bli din roligaste tid i ditt liv.